passningar. Här får han bollen nästan gratis. Och nu är det ett jättebra läge här. In med bollen och den går i mål sen på något märkligt sätt. Är det godkänt? Undrar vi. Det är giganten. Fredrik Alm får inte bollen. Men här kommer istället till Larsson som kan göra mål här. Eller gigant är det. Bra tillslag på det frisparken. Och han är lite ur spel där. Boxa bollen igen här. Målvakten och vilken projektil sen. Men ja, de har inte riktigt varit det. Titta där då. Där har vi 2-0. Och det är ett mycket vackert fotbollsmål. Och det är inhopparen Fredrik Alm som gör det. Nu då. Oh, vilken... Larsson, vilket bra tryck han fick i det skottet, men...